Konstnären Håkan Gidebratt från Karlstad har två stora intressen. Konst och fotboll. När drömmen om en proffskarriär som fotbollsspelare inte längre var uppnåelig, ja då satsade han helhjärtat på konsten. Han gör nu sin debututställning på Galleri Bergman i Karlstad. Det började väl med att jag ritade väl som alla andra när man var lite. Och fortsatte istället för att sluta. Och det var mycket fantasigubbar och fotbollsspelare. Som, det var en stor dröm för mig när jag var liten att bli faktiskt fotbollsproffs. Och det var, jag var inte ensam om det heller. Sen har konst och fotboll följt mig i stort sett hela livet. 80-talet var det mest fotboll. Sen utbildade jag mig till grafisk formgivare kan man säga. Och halkade in på det spåret istället för att gå in på konstnärsspåret 100%. Jag gick en utbildning på Lidingö på en förbredande konstskola egentligen i Stockholm samtidigt som jag spelade i Brommapojkarna. Men valde istället sen att flytta tillbaka och gå reklambyråspåret. Men nu de senaste 10 åren i alla fall så har det varit mer och mer måleri. Och ja, nu står vi här och väntar på att få ställa ut på Galleri Bergman. Så det ska bli jäkligt kul. Så konsten vann över sporten? Ja, late bloomer där i konsten. Och det är ju lite kul det där, liksom, den kombinationen är ju inte så vanlig. Så att mina konstvänner tyckte väl att jag var lite märklig. Och lika så mina fotbollskamrater. Men det är inga fotbollsspelare på motiven här? Nej, det närmaste vi kommer det är väl i så fall ballerinor. Och de är väl lite vackrare tycker jag än fotbollsspelare. Hur kommer det sig att du gör de här motiven då? Det är lite karga landskapsbilder här. Ja, men det sitter i ryggmärgen kan man säga. Alltså kustbilderna och de här bosländska bilderna, det kommer ju sig av att jag är egentligen varenda sommar sedan jag var liten grabb har jag spenderat i Lysekils trakten i Gullmarsfjorden där mor och far hade sommarstuga. Så att det sitter där på något sätt va. Det är lite storslagna vyn ut över havet med öar. Det känns på något sätt skönt tycker jag. Och man kan tänka lite grann att sina egna små problem blir ännu mindre då. Ja, du går in väldigt i jobbet när du sitter i ateljén och målar. Det blir som en terapi har du sagt. Ja, absolut, absolut. Faktum är att man sätter på eller musik som man gillar och sitter där ett tag så nästan som man funderar på. Men hur blev det så här? Så man glömmer bort tid och rum lite grann. Och det, nej, men det är skönt. Man mår bra. Och jag hoppas att bilderna också avspeglar sig i det. Och nu är det väl lite av en debututställning här på Galleri Bergman. Vad säger folk när du ställer ut? Vad tycker de om dina bilder? Det är det bästa de har sett någon gång. Nej, jag skojar. Nej, men det är väl olika naturligtvis. Men jag har fått positiva omdömen. Det är ju därför man vågar ta det här klivet. Och du är här från Karlstad, men det är först nu som du ställer ut på riktigt här kan man säga. Ja. Jag har haft en diskussion med Mats här i ett antal år och haft det här som målsättning. Så nu kände jag mig redo. Och Mats också tydligen.